Okidok. Arbetslöshet. Arbetslöshet. Kan vi lära oss... Oops. Arbetslöshet. Kan vi lära oss något om arbetslöshet i marknadsekonomier genom att fundera på arbetslöshet i icke-marknadsekonomier, eller som jag kallar det, ekonomin utan pengar? Jag menar att vi kan faktiskt. Vi ska få se här. När definieras en person som arbetslös? Och hur definieras nivån på arbetslöshet? Okej. Det får vi ta på plattan. Så. Arbetslös. Du är... Nu ska vi se. Jag försöker fixa här. När är du arbetslös? Du är arbetslös om du... inte har... ett jobb, du har inget jobb, du jobbar inte och du söker aktivt. Det är den generella definitionen på när man är arbetslös. Så, vi kan... Jag kommer inte ihåg vilka beteckningar jag använde senare i kursen. Men om vi... Sorry, två ordning här. Om vi kallar det här för A. Okej, så antalet sådana personer, arbetslösa personer, kallar vi för A. Och sen har vi... Nu har det hänt något här. Sorry. De som jobbar... Jag vet inte varför det blir så här ibland. Den vill inte... De som jobbar... Det kallar vi för... J. Okej. Okay. J-personer jobbar. Vad är arbetslöshet i procent då? U. Det är A genom A plus J gånger 100 om vi ska ha i procent. Okej. Okay. Så om vi har 5 personer som är arbetslösa och 95 som jobbar, då har vi 100 totalt på arbetsmarknaden. Det är A plus J och arbetslöshet är 5%. Okej, okay, så det var en definition. Så går vi vidare. Arbetslöshet kan te sig som en gåta. Varför ska duktiga personer behöva gå arbetslösa? Är det inte att slösa bort deras förmåga? Med tanke på att arbetslöshet brukar ligga mellan 4-10% kan man också fråga sig varför det verkar alltid finnas lite för få jobb för att alla ska kunna få ett. Borde man inte kunna skapa några fler? Ja, så förhoppningsvis ska ön utan pengar kasta lite ljus på det här. Vi återvänder till ön med 100 vuxna personer, gemensamt ägda resurser, jordbruks- och skogsmark, verktyg och så vidare. Allt görs som det alltid har gjorts och barn följer i sina föräldrars fotspår. Av dessa 100 jobbar 70, 25 är utanför arbetskraften och 5 är arbetslösa. Dessa 5 är väl barn till arbetslösa i så fall. Okej. Okay. Är det inte något konstigt här? Det här verkar ju jättekonstigt, eller hur?
Det borde väl rimligen vara så att alla som kan jobba, att man kommer överens inom gruppen att alla som kan jobba ska jobba med någonting på den här ön. Alltså, i ekonomin utan pengar så borde det rimligen inte uppstå någon arbetslöshet alls. Okej. Kan vi hitta på något sätt genom vilket det uppstår arbetslöshet? Antar att någon på ön kommer på en automatiserad vävstol som gör att det behövs bara en person för att tillverka kläder till alla istället för fem som det behövdes förut. Blir de andra fyra arbetslösa i så fall? Så här testar vi idén med teknologiskt framsteg. Skulle det kunna skapa arbetslöshet på ön? Och jag menar att svaret är rimligen nej. Rimligen så skulle de sätta de andra fyra på andra grejer. Om inte de är helt förnöjda att de har allt de behöver i tillräckliga mängder, då skulle det kunna vara så att men tyvärr, liksom, det finns inget för det att göra. Men även då så kan man tycka att då borde arbetstiden gå ner för alla. Det blir väl inte så på sikt att fyra personer blir helt utanför. Men rimligen är de inte nöjda heller. Det har vi aldrig sett i något samhälle. De sätts i arbete på något annat som de vill ha mer av. Nu testar vi någon annan idé. Vi har samma ö, men nu ger vi det ett namn, Simplö. Simplö blir upptäckt av en annan ö-befolkning som har mycket mer avancerad teknologi och högre produktivitet. De bor på Rikö. Rikö vill handla med Simplö. Skapas det arbetslöshet på Simplö, på Rikö. Så det finns inga pengar. Så hur handlar de med varandra? Det måste vara genom byteshandel, eller hur? Så att om Simplö ska exportera saker till Rikö, då måste Rikö exportera saker till ungefär samma värde eftersom de tycker att det är bra byte till Simplö. Så det som kan ske, det är en specialisering. Att Simplö slutar producera vissa saker och fokuserar på andra som den kan exportera. Och samma i Rikö. Och så byter de med varandra. Men det borde inte kunna uppstå någon arbetslöshet på grund av det där. Okej. Och vi kommer att se så småningom att samma argument funkar även i marknadsekonomier. Att handel är ingen direkt orsak till arbetslöshet. Det kan leda till specialisering i olika saker. En högre grad av specialisering inom ekonomier. Men det borde inte vara en direkt orsak till arbetslöshet. Och vi skulle kunna ta fler exempel på saker som inte leder till arbetslöshet. Jag menar att det blir ingen arbetslöshet på en ö som Simplö eller de här små ekonomier utan pengar där man kommer överens om hur man fördelar sina resurser. Även i gamla kommunistiska samhällen som i vissa avseenden liknar de här ekonomier utan pengar, där fanns inte heller någon arbetslöshet. För alla tilldelades saker att göra, liksom. Sen var det fruktansvärt ineffektivt på många sätt. För man hade inte marknaden som fördelade resurser på ett bra sätt. Men det blev inte arbetslöshet. Så hur uppstår arbetslöshet i våra moderna marknadsekonomier? Uppenbarligen, eller tydligen, har det att göra med hur marknaden för arbete, för arbetskraft, fungerar. Det har just med att det finns en marknad för arbetskraft och att man inte bara tilldelar folk jobb.
Så det är den stora lärdomen från ekonomin utan pengar. Att när du inte har en marknad för arbetskraft, när du bara kommer överens om vad alla ska göra, tilldela jobb i gruppen, då borde alla få jobb. Alla som kan jobba. Men när du har en marknad så är det absolut tänkbart att periodvis kan individer ha svårt att få jobb på denna marknad. Och betydligt längre fram i kursen så kommer jag titta på exakt hur det där kan fungera. Okidok. Vi stannar där med arbetslöshet. Eller ska jag bara säga, ja, jag kan väl säga att den stora nackdelen som jag har touchat på lite med ekonomin utan pengar vad gäller arbetskraft och arbetsmarknad. Vad är arbetsmarknaden bra för om den leder till arbetslöshet? Ja, som alla andra marknader, det är ett sätt att fördela resurser på ett bra sätt så att folk får jobba med det de verkligen vill, det de är bra på. Marknader är jättebra på det. Och det, ja, och så vidare. Och så hela marknadsekonomin, det leder till att det produceras det som efterfrågas och så vidare. Det kanske kan funka i en ekonomi med 100 personer utan pengar. Med, har du en ekonomi med 100 miljoner personer utan pengar, det går liksom inte. Det blir katastrof utan någon marknad. Okej. Vi sätter punkt där.